allesammans. Nu ska jag göra en what's in my back school bag. Och det är för att skolan är snart slut. Så ja, i början av hela skolåret så gjorde jag den här videon och typ så här back to school haul och massa så här back to school videos. Så nu tänkte jag att det är kul att se liksom det före och efter, liksom hur ser min skolväska ut nu? Jag har inte fixat och trixat någonting. Det här är liksom, jag kommer hem från skolan nu och det här är vad som ligger i den. Min skolväska är en ryggsäck ifrån Topshop som jag verkligen älskar. Alltså jag gillar hur den ser ut och den är väldigt händig för det är en ryggsäck och jag använder den liksom även när jag inte går till skolan. Det här är min väska som jag använder hela tiden för det är så himla händigt och bra och jag bara älskar den så mycket. Tänkte vi kunde börja med det här facket här. Det är bara två fack, ett här och ett här. Sen är det ett litet inuti det här, men i huvudsakligen så är det bara två fack. Så vi börjar med det här. Och först har jag min telefon här och det är där jag har min telefon om jag inte har den i fickan. Nästa grej är mina nycklar och jag har alltid mina nycklar här i. Det är bara så här bra grej, man kommer hem och det är bara att sträcka ner handen. Jag behöver inte hålla på och rota. Jag har alltid mina nycklar här. Så, ja, det ser ut så. Med ett vittraband. Jag går på en vittraskola. Jag har ett paket to go in. Och det här är Extras Professional Strong Mint. I really, really like this. Och det är inte slut. Det är några kvar. Så ja, tugga min. Nästa grej är ett kvitto från Folktandvården. Woop woop. Hallå. Mö. Sista grejen är ett babylips, Dr. Rescue. Jag använder inte. Alltså, jag vet inte varför jag har det där. Jag visste inte ens att det låg där, så det är inte så konstigt att jag inte använder det, men... Men... Det låg där. Och... Till... Det stora alltet. Här. Boom! Först har jag en kofta som jag hade på mig idag. Ja, det är så här... Lite så här kyligare. Det är inte kallt men det är liksom kyligare på morgonen. Så då har jag liksom en kofta. Och sen så tar jag av mig den på dagen. För att det blir svinvarmt. Så lägger jag den där. Logic. Sen har jag min mapp. Perm. Mapp. Som om ni följde mig förra året. Så såg ni den här i min back to school haul och min what's in my school bag och allt det där. Och den här har jag faktiskt fått jävligt mycket nytta för. Nytta av. Med kändisar som djur. Because swag. Uppgift. Prao-intyg. Musikprov B. Jag är jättebra på musik. Jag vet inte vad. Jag gillar att jag inte fattar någonting av det här. Projektbeskrivning. Prov. Kraft och tryck. Gillade inte det provet. Debatt. Så här argument jag hade för en debatt. Och mer argument. Jag var ganska väl förberedd på den där debatten. Våra ideal. Det var så här projektgrej. Jättefin bild. Vi fortsätter. Nästa grej.
bandana. Den här är från Brandy Melville, tror jag. Det var sån här huvudgrej med en liten sån här. I really like it. Jag har papper från en Eat Natural bar. De är faktiskt väldigt goda. Och den slänger vi i papperskorgen. Jag har mina solglasögon. I love them. De är från H&M och de ser bara ut så. Jag har en linjal som ska sitta fast i min kalender, men gör inte det. Och sen har jag min kalender och jag älskar den här. Jag är så glad att jag köpte den i början på året och jag har fått jättebra användning för den och jag ska sätta i den här. Gud vad fint. Sen har jag min necessär och jag har skiftat lite olika necessärer under året och just nu har jag den här från Makeup Store. Och jag har alltid en necessär i min väska med grejer som man kan behöva. En pink warm and cozy body mist i doften toasted vanilla and peony. Och den här luktar väldigt gott, jag kan känna ända hit. Den luktar väldigt vaniljigt och väldigt sött och väldigt warm and cozy. Sen har jag tops, för man vet aldrig vad som händer under dagen. Och ett tips om du vill ha tops i din necessär är att ta en sån här plåsterbehållare och stoppa i dem i. För om du har dem löst i necessären så blir de så här upppuffade. Vilket inte är så trevligt. Så det här är skitsmart! Asbra! Sen har jag mitt favoritpuder som jag använder varje morgon och har även med mig till skolan för att det är så himla bra. Och det är bara transparent så det liksom funkar varje dag. Och det är från Clinique och det är helt amazing. Det är bara så här och matta ner ansiktet, ger lite lyster och det är väldigt, väldigt, väldigt nice. Sen har jag en Boing Concealer från Benefit och den här är väldigt bra att liksom toucha upp sminket. Man kan använda den i alla områden i ansiktet, den liksom täcker allt och den är skitbra. Sen har jag en handsprit från Bath & Body Works och det är i doften Sugar Plum. Vilket är från deras julkollektion, men why not? Den luktar plommonvingummi. Den luktar så typiskt såhär vingummi. Sen har jag som sista grej, eller nej, jag har en tofs också. Men sen har jag en mascara från Max Factor och det är mascaran Clump Defy. Och jag älskar den här mascaran så mycket. Jag använder den typ varje dag. Och den är också så här nice att toucha upp. Jag har haft den väldigt länge och den börjar ta slut nu. Men alltid bra att ha med sig. Jag har ett papper som är väldigt fint vikt. Jag vet inte ens när jag fick det här. Det är någon mattegrej. Hata matte. Jag har min plånbok från Mulberry och jag älskar den här. Den är väldigt stor och väldigt bra. Och här har jag en jädra massa mynt. Och lite kort och lite pengar och lite kvitton. Väldigt lite kvitton. Jag brukar inte samla eller spara kvitton. Men jag har lite. Och ja, den är väldigt nice. Nu har jag lite små skit här i botten. Tic Tac paket i smaken Fresh Mint. Jag älskar de här. Alltså, de är så goda. Läppglans från H&M. Mm.
Det är i färgen Summer Pink, men det ger inte så mycket färg på läpparna. Och den doftar väldigt gott. Lite så vaniljigt. Jag har en rosa överstrykningspenna som tappat toppen på locket. Och den funkar fint. Sen har jag en linjal. Det här är inte ens min, vad jag vet. Så I don't even know. Jag har en blyertspenna som är slut. Eller en så här stiftpenna från Bic. Sen har jag en till penna här. Jäklar. Och den här har stift. Sen liksom, nu när hela den här är tom, så går vi vidare till här. Och det är liksom, här är stora facket. Och sen här på liksom ryggen så är det ett litet fack. Och här har jag bara två pennor. En orange överstrykningspenna och en rosa färgpenna. Och det var allt i min väska. Mitt rum, alltså mitt golv är helt kaos nu. Men ja, det var allting och jäklar, det är sommarlov snart. Jag kan inte fatta det. Hejdå, ha det bra.